Tusen tack. Och tack så mycket för inbjudan. Jag får ett jättebra Fishbase-seminarium. Jag skulle också vilja tacka tidigare föredragshållare för jättebra presentationer och en bra introduktion till det vi har pratat om idag. Jag ska prata om laxen då. Mänsklig påverkan på den genetiska mångfalden. Jag tycker vi fick ett bra exempel på vad vi kan göra för att förbättra den genetiska mångfalden. Man river ut en damm så såg ni vilka enorma positiva effekter det får på hela ekosystemet. Jag ska kanske prata lite mer om lite risker och problem kanske som människan har ställt till med fokus på Östersjön. Jag tänkte börja berätta en liten historia. Sen kommer vi in på vattenkraften. Den är ju högaktuell. Många aspekter. Och fiskutsättningar då, mest kopplat till vattenkraftens utveckling. Sen blir det lite nya saker vad som händer på västkusten. Så jag har fokus på Sverige, men det kommer lite norskt med. Och så sammanfattar jag det hela på slutet. Men vi börjar på Kvistforsens fiskodling i Skellefteälven. Det är oktober 2016. Där har man samlat in 100 avelsfiskar till odlingen. Och bland dem så träffas de två stycken avelslaxar. Jag har kallat dem Lisa och Lars. De träffas av en slump faktiskt. Och kramas, fast inte med varandra utan var för sig då. Men de får en jättestor familj. Nästan alla av deras ägg överlever. Och kläcks våren efter och får spendera ungdomen i de fina karen på Kvistforsens fiskodling. Redan efter ett år så är de färdiga för ett liv i havet. De har växt jättesnabbt. Och den som nu var vaken på den första föreläsningen ser att det fattas en fena på den här. Innan de får sättas ut då, som de ska göras, så tar man bort fettfenan. Det gör man på alla laxfiskar som man sätter ut, i alla fall lax och öring. Och det är för att man ska kunna skilja dem från vilda fiskar sen om man fångar dem. De här ungarna då, till Lisa och Lars, det är 2018. De sätts ut nedströms fiskodlingen och de vandrar de flesta ner till södra delarna av Östersjön. Och det gör de flesta av våra laxen från de flesta laxälvar, förutom Finska viken, de håller sig lite mer där uppe. Och de vandrar dit ner därför att där finns det jättemycket skarpsill och som är huvudfödan när de växer upp. Det finns en del faror, det är en del kanske polska yrkesfiskare, en och annan trollingfiskare. Men de växer snabbt. Efter två år, 2020, så börjar de då sin vandring tillbaka. Och i det här fallet så fångas en del, faktiskt tre stycken syskon i den här kullen, fångas i en fälla utanför Husum. De övriga vandrar på och utanför Lövånger så fångas två syskon till. De som är kvar då gör sin väg mot Skellefteälven och i avelsfisket 2020 fångas två stycken. En väger 6,1 och en väger 8,2 kilo. Så Lisa och Lars gener går vidare till nästa generation. Och det är faktiskt inte alla. Det är ungefär av de här avelsparen så är det 70% som då vars gener går vidare till nästa generation. Och hur vet vi då det här? Hur kan vi så exakt säga att de här olika syskonen fångas här och där? Jo, som så många här har berättat om så är DNA fantastiskt. Vi har använt oss av DNA-analyser i det här fallet. I Sverige finns det idag kompensationsodlingar, kallar vi dem för, i 7 laxälvar. Kompensationsodlingar kom ju till när man byggde ut de här för vattenkraften då.
Och det är en kompensation för de negativa effekter då som vattenkraften har orsakat. Jag ska prata mer om kompensationsodling om en liten stund. Vi har sedan några år, ganska många år, för Skellefteälvens del så börjar vi 2014. Vi analyserar alla avelsfiskar i alla kompensationsodlingar förutom Umeälven. I de här så sätts det ut då enligt vattendomen nästan 1,7 miljoner smolt per år, så laxungar. Och vi har alltså koll på föräldrarna till nästan 1,6 miljoner då. Så oavsett vilken odlad lax, svensk odlad lax i Östersjön man fångar, så kan vi säga, om den är från Umeälven kan vi säga att den är från Umeälven. Är den från någon av de andra kan vi säga vilka föräldrar det är. Vi kan också, om den är från Skellefteälven, så kan vi säga vem som var farmor och farfar och mormor och morfar. Och det här är ju ganska coolt för det första. Sen finns det ju fantastiska möjligheter till forskning, förvaltning. På odlingarna använder de här för att undvika helsyskonkorsningar, så att vi ska minska inavelseffekterna då. Men jag ska ju prata om effekter på biologisk mångfald och med fokus på genetik. Och därför backar vi lite och tittar på laxens livscykel. Så det som inte händer på odlingen i kompensationsodlingarna, det är ju den här delen inne i älven, där vi har den naturliga selektionen i leken. Och det är väl ungefär nu, mitten på oktober, som det är högtider, så är det mot slutet beroende på vars man är i Sverige. Men i den så finns det också en hel del tidigt könsmogna hannar som blandas i leken. Och man har sett att det kan vara upp mot 40-50% av äggen som befruktas då av de här tidigt könsmogna hannarna. Så det är en aspekt på det som inte finns med i odlingsbiten. De spenderar sedan mellan 1 och 4 år i Sverige. Kanske finns någon som blir 5 innan de vandrar ut då, som smolt i havet. Sen finns några grundläggande principer som är viktigt, som ni känner till kanske redan. Att de vandrar tillbaka sen till den älv där de är född. Det naturliga. Och det kallas för homing. Det finns inget riktigt bra svenskt ord. Ett par procent däremot vandrar till andra älvar som kallas för straying. Det finns inte heller något riktigt bra svenskt ord. Vi brukar kalla dem för felvandrare för att de vandrar upp i den fel älv i förhållande till där de är född, om man säger så. I alla fall den här processen med att vandra tillbaka dit man är född, den har då gett genetiska skillnader som man kan skilja alla laxstammar åt, både mellan men även inom älvar. Sen har det också med tiden gett olika lokala anpassningar till den miljö då som finns, vilket är viktigt. Om man tittar på miljön för lek och uppväxt, så ser man Vindelälvens lek- och uppväxtområde, huvudområdet, på den övre bilden, och jämfört med Indalsälvens uppväxtområde så är det ganska stora skillnader. Och det här, även fast de är bara 1 år kanske i odlingen, så får det konsekvenser. Man gynnar helt enkelt de som klarar sig bäst i odlingsmiljön. Om man tittar i ett vidare perspektiv så visar den här bilden, de röda älvarna där, det är de vildlaxälvar som finns kvar runt Östersjön. Det fanns ungefär 100 och nu är det ungefär 30 kvar, så det blir ju ett tapp då i det stora hela av den genetiska mångfalden och variationen på Östersjönivå. Och det ser lite liknande ut i andra delar av världen också. Huvudorsaken till det här är ju vattenkraften som har stängt av och dämt över olika vattendrag. Men även andra saker. Det finns många faktorer som har påverkat i vissa fall. Det är industrier och utsläpp och så som har slagit ut lokalt laxbestånd. Vattenkraften har ju varit väldigt viktig, fortsatt väldigt viktig för energipåverkan, och mycket av vårt samhälle är ju byggt upp tack vare vattenkraftsutbyggnaden. Men det är ju uppenbart att det har fått negativa effekter, till exempel genom att laxen inte når sina habitat, eller att det inte finns vatten i habitaten, eller att man har dämt över habitat. Man börjar utbyggnaden egentligen i Sverige i slutet av 1800-talet. Dalälven var ganska tidig på Östersjösidan. Den bilden är från 1914.
Annars är det på 40-50-talet som den stora utbyggnadsvågen kom igång. Men man visste ganska tidigt att det här skulle få en negativ påverkan. Och därför 1946 så satte man ihop den så kallade vandringsfiskutredningen. Den blev 1960 LFI, Laxforskningsinstitutet, som senare blev Fiskeriverket. Och nu är det mesta av den här verksamheten hos oss på SLU i Drottningholm. I alla fall, de fick det uppgift att ta reda på hur man skulle behålla laxbestånden för fiskets skull i första hand. Man var medveten om det här med att det finns en vikt att ha mångfalden om man ska bevara olika älvar och så. Men det var fisket som var det absolut viktigaste. Och det man landade i efter faktiskt ganska många olika diskussioner hur man skulle göra det här, det var just att odla upp laxungar och sätta ut dem som smolt. Så man började bygga stora sådana här kompensationsodlingar. Den här bilden är från 60-talet från odlingen, hur den såg ut på Älvkarlö. Numera är de flesta inomhus, men då, på den tiden var de utomhus. Och under ganska kort tid så byggde man väldigt många sådana här fiskodlingsanläggningar. De flesta ganska stora. Jag vet inte om man kan läsa det, men det där är en 10-årsperiod mellan 52 och 62 som man har byggt då, 15 stycken. Alla finns inte kvar idag. Men det var en omfattande verksamhet och man gjorde en hel del försök och tester och studier också. En av nyckelfigurerna vad gäller det här var Börje Karlin. Han jobbar på vandringsfiskutredningen och LFI. Och det är mannen bakom Kalinmärket. Ett litet en liten plastbricka där man kunde skriva ett nummer. Man märkte fisken då genom en ståltråd genom ryggen. Och det här experimentet som kartan visar, då tog man rom från Umeälven, körde ner den till Munka-Ljungby. Där fick den kläckas och växa upp. Och efter 2 år körde man tillbaka den till Ångermanälven. Alltså inte Umeälven, Ångermanälven. Och satte ut den där. Och de här blå prickarna, det är återfångster i havsfisket och sen i älven. Och då konstaterar man här att de kommer faktiskt tillbaka där de är satt ut. Och att man kan ha dem växa upp någon annanstans, sätta ut dem på ett ställe så simmar de tillbaka dit sen. Det här använder man sig av under en period. Bland annat, eller kanske framförallt för att man ville utnyttja en snabbare och varmare kanske uppväxtklimat i Munka-Ljungby och Långhult där man hade odlingar. Så man körde ner smolt, odlade dem där, så körde man tillbaka dem. En annan grej som man då tog fram, det var ju siffror på hur mycket olika laxälvar hade producerat. Och Luleälven här som ett exempel, så kom man fram till att det bör vara 550 000 smolt som producerar. Och så där ser det naturligtvis inte ut i naturen. Det går väldigt mycket upp och ner. Men man kan se beräknat hur det blir mindre och mindre, eller färre och färre laxar i Luleälven. Och sen skulle man då ha utsättningar som matchade det där hur det har sett ut framöver. Och i den här tiden när man byggde alla odlingar så fick man, det var en ganska snabb utveckling, det här med att odla upp fisk färdigt för att sättas ut. Man fick också en del problem. Bland annat så fick man in furunkulos i odlingarna, en bakteriesjukdom som ledde till att ibland fanns det brist på lax från just den stammen. Och i Luleälven, där satte man ut väldigt mycket lax från andra stammar än just Luleälven. Eller att de var blandade. Så de här staplarna, de visade en andel av utsättningarna som kommer från andra älvar än från Luleälven. Eller en blandning. Man gjorde korsningar. Och återigen så var det här viktigaste att det fick det god återfångst i Östersjön. Ja, men då var det jättebra. Så man glömde bort lite grann det här med eventuella negativa effekter kanske av att man blandar ihop. Men det var den tidseran helt enkelt. Om man tittar på hela Östersjön och på produktionen, så nu är det smoltproduktion i antal miljoner smolt på
y-axeln här. Det blåa är då den naturliga produktionen, lite estimerat bakåt i tiden. Man kan se att det ganska tidigt har gått neråt. Det var olika typer av aktiviteter, flottning och andra verksamheter som påverkar. Och man började även sätta ut ganska tidigt, men det var ofta i form av ägg och yngel. Så blev inte så det jättemycket. Sen kom man igång med den här stora utsättningen, det gula i figuren, på 60-talet. Under 80- och 90-talet så var det dels jättehögt fiske i havet, plus att man hade problem med M74, en bristsjukdom som ni säkert har talat om. Och så då var det jättemycket odlad lax i Östersjön. Men sen dess har det faktiskt gått bättre och bättre. Nu har jag inte med de sista åren på den här figuren. Det blev en liten dipp. Det har varit nya hälsoproblem för laxen som har fått lite effekter. Men i stort sett så ser det ju hyfsat bra ut. Och vad gäller då de här storskaliga fiskutsättningarna, har de fått några effekter då genetiskt? Det var någonting som vi intresserade oss för och gräva djupare i. Och det som kan hända när man gör stora utsättningar, det är egentligen två huvudsaker. Antingen så blir det en blandning, en inkorsning, så att säga, att det blir ett genflöde från de är utsatta till vilda populationer. Eller så blir det inget genflöde. Och blir det något genflöde, då kan man få effekter på populationsstrukturen, att den ändras. Det kan också bli förändrad genetisk sammansättning i olika populationer. Man kan få en nedbrytning av genetisk lokal anpassning. Och man kan också få förlust av genetisk diversitet. Ett exempel är om man sätter in jättemycket av en, man odlar upp bara en liten del av de avelsfiskar man har fått. Och så sen kommer in och trycker undan de andra så att det blir lite mindre genetisk diversitet. Även om man har inget genflöde så kan det bli förlust av genetisk diversitet eller variation. Dels kan det bero på att man tar upp mycket avelsfisk ur beståndet, eller att det blir det blir helt enkelt konkurrens av laxungar om man sätter ut sådana, eller öring för den delen. Och därför tänkte vi att vi ska se vad som har hänt i Östersjön, och då som tur var så finns det ganska mycket gamla prover i form av laxfjäll som är insamlade under de senaste 100 åren. Och vi hittade sådana prover och tänkte att vi skulle analysera dem genetiskt och jämföra med prover från samma älvar, då, samma laxbestånd i moderna tider. Bland annat så fick vi prover härifrån museet, så vi får tacka så mycket för det. Och det vi gjorde sen var att vi analyserade de här olika. Det var 13 populationer av laxbestånd i Östersjön som vi använde oss av. De gula på den här kartan är de kompensationsoljan som vi hittar prover från förr och nu, så att säga. Och den här figuren visar är sambandet mellan genetisk distans på y-axeln och geografisk distans. Och i de historiska proven så ser man ett mycket tydligare samband mellan genetisk distans och geografisk distans. Och i de nytida proven så har de liksom, ja, man ser att det förhållandet har blivit betydligt svagare. De har alltså blivit mer lika varandra oberoende av geografiska avståndet. Och om man tittar enbart på den genetiska skillnaden i form av FST. Det här är parvisa jämförelser mellan alla möjliga par av de här. Så ser man att det historiska så var det större skillnader än i de nutida. De har så blivit mer lika varandra. Däremot om man tittar på den genetiska variationen, eller diversiteten, så har den ökat. Och det här är ett tecken på att man har fått in man har helt enkelt fått in nya gener i de här bestånden i och med att det har skett den här blandningen. Och därför ser man en högre diversitet. Och det här kan man ju spontant tycka att ja, men det är väl bra. Men i det här fallet så är det nog mer en risk att de blir mer lika varandra, att man tappar liksom den totala bredden
på bekostnad av de här kanske lokala anpassningarna, så möjligheter helt enkelt till att klara sig framöver, klara miljöförändringar. Och det här kallar vi för genetisk homogenisering. Vi tittar även på det med genetisk sammansättning. Och här har vi använt ett program som heter Structure. Och det utgår ifrån det genetiska datat och försöker gruppera ihop, gör kluster av de genetiska data som finns. Och så sen får varje kluster i det fallet har fått en färg. Och för Torneälvens del så domineras den av det här gröna klustret, kan man säga. Så grönt är Torneälvens. Man kan säga att det är en identifierad Torneälvslaxen i det här fallet. Om man jämför 1928 med 2012 så ser man att det är inga större skillnader. Det har inte hänt så mycket vad gäller de här, det vi tittar på här i alla fall. Däremot om man tittar på Luleälven så har den en stor dominans av ett rött kluster. Alltså det röda är Luleälven i det här fallet. Och då kan man se att det blir en tydlig förändring i sammansättningen. Att det blir betydligt mindre. Och det man har satt ut mest i Luleälven genom tid, det är Ångermanälven, Skellefteälven och Umeälven. Och nu är det förmodligen så att Luleälven kan man inte riktigt betrakta som den ursprungliga, även om det är väl den lax som är mest påminner om Luleälvslaxen, så att säga. Men det har skett en tydlig förändring. Men det ser inte ut så i alla kompensationsodlingar. Indalsälven är ett exempel där det inte hänt just någonting med avseende på den här sammansättningen. Det ser väldigt lika ut som det gjorde på slutet av 20-talet. Däremot vad gäller Mörrumsån så ser man, för det första ser man att det är väldigt tydligt lila här, dominerar i Mörrumsån. Så det är också den laxälv som är mest skild från de andra. Och man ser att här har det skett en förändring också. Det är faktiskt en ganska stor förändring. I Mörrumsån har man inte hållit på och satt ut en massa olika laxstammar. Däremot så har man satt ut i själva Östersjön. Man använder något som man kallar för fördröjd utsättning. Man satt ut direkt i havet och på kusten. Och bland annat satte man ut utanför Bornholm. Så finns en misstanke här av att de har förirrats upp i Mörrumsån. Samtidigt ligger Mörrumsån nere i nära södra Östersjön. Så alla laxstammar simmar ju omkring där utanför. Så att om de kan, det är nära till hands att de vandrar upp där om de går fel, så att säga. Och det är kanske det här som illustrerar också risken med hela den här verksamheten. Att vi har ju inte koll på vart de vandrar, om de vandrar fel och beblandar sig med de vilda bestånden. För då har man sett att det finns tydliga negativa effekter. Om man tittar på hur de här laxarna klarar sig i naturen. En lax som är uppvuxen på odling klarar sig sämre. Även korsningar, hybrider, klarar sig sämre i naturen då. Så det finns en risk med det. Och det här datat som vi då, där vi har analyserat alla avelsfiskar, där vi också tittar på det här med felvandring, som vi då kallar det för. Hur mycket vandrar de fel sinsemellan? Det här är ju bara fettfeneklippta individer. Och är baserat på alla avelsfisk då, från olika år. Varje år har en specifik färg här. Och det som är det generella i den här figuren, det är att det är en väldigt stor variation mellan olika älvar. Men det är också en variation inom älv mellan olika år. Och jag sa tidigare att det naturliga är att det förekommer ett par procent kanske. Ja, det är också väldigt olika, men man kan förvänta sig att det blir en sån här. De vandrar till en annan älv än där de är född. Det är också ett sätt att kolonisera nya habitat för arten som sådan. Men det ska inte vara som i Ljusnan, upp mot 20% som kommer från någon annan. Då är det någonting som inte riktigt
är bra. Nu eftersom vi har kontroll på de här avelslaxarna så i odlingen, då, nu kan vi faktiskt välja att ta bort dem. Vi kan kassera om vi vill de här paren som består av älvfrämmande. Men i det vilda så är det fullständigt omöjligt. Man kan också titta på Indalsälven här. Det är ju lite intressant. Jag visar att den hade inte ändrats just någonting. Där har man inte satt ut heller någon främmande lax egentligen i just Indalsälven. Men det verkar också vara väldigt lite främmande laxar som simmar dit själv, så att säga. Så det kanske är så att att Indalsälven är, ja, det helt enkelt finns en förklaring till att den är stabil över tid. Det vi har funderat på, hur ska man hantera det här framöver? Ja, som sagt, i själva odlingen, man skulle ju kunna tänka sig att man kapar toppar om det kommer in. Tillåter en viss inblandning av de här främmande laxarna, men man kan ju kapa toppar. Men återigen, det finns ju en risk, uppenbar risk, att i naturen att det kan påverka. Jättesvårt. Ja, där kan säga en liten grej om Ljusnan också. Där precis, det är ett glapp där som ni ser i tiden när vi inte har prover. Precis i det glappet så ville man flytta de som är ansvariga för att kompensera utsättningen i Dalälven, ville flytta, ta dem från Dalälven och låta den växa upp i Ljusnan, för det var ekonomiskt fördelaktigt. Och sen kör den tillbaka till Dalälven och släppa ut den. Det är lite grann Monténs projekt fast i miniatyr. Och vi blev tillfrågande om det där var en bra idé. Nej, sa vi, det där är ingen bra idé. Det är klart att det kan ju funka bra, men det finns ju en viss risk här. Så att det, om man ska vara försiktig, tillämpa försiktighetsprincipen, så bör man ju inte göra sån här omflyttning. Och det där var precis i glappet. Nu är det ju faktiskt så att det har vandrat tillbaka lax från Dalälven som uppväxt i Dalälven också till Ljusnan. Och det har vandrat dit Ångermanälvens lax. Ljusnan, där man fångar avelsfisken, också väldigt nära kusten. Så att det är inte, det är lite, vi håller på att titta på lite detaljer. Men det är en viss möjlighet att den där flytten har haft en inverkan här. Ja, då tänkte jag lämna östkusten och bege mig västerut. Vi hade för ett tag sedan den här nyheten på vår hemsida. Odlad norsk lax på rymmen hotar svensk vild västkustlax. Och det här handlar inte om kompensationsodling för vattenkraften, utan det handlar om det här, norsk odlad. Matfiskodling, de flesta av oss känner säkert till att ibland så rymmer de här kassarna, går sönder, det är hårt väder och det, så vidare. Så det rymmer lax från de här kassodlingarna. Och när de här rymmer, de är ju framavlade för att växa jättesnabbt och klara sig jättebra i kassodlingar. Så de här är ju mycket mer förändrade än våran kompensationsodlad lax. Så att när de blandar sig med vilda laxar, då är det ett betydligt större problem. I Norge så har man ungefär 450 laxförande älvar. Och man har ju varit medveten om det här problemet med rymningar under lång tid. Man har också stora övervakningsprogram där man tittar på det här. Det man har sett då, det här är en rapport från 2019 där man har tittat på 225 laxälvsbestånd. Och där är det är bara 33% av dem som där man inte ser någon inblandning av norskodlad. Och 30% har man en hög inblandning. Det är högre än 10% genetisk inblandning. Och det här räknar man nu som ett av de absolut största hoten mot den norska vildlaxen. Det kan ni ju tänka på nästa gång ni äter sushi.
Och hur ser det då ut på i Sverige? Ja, på västkusten så finns det 23 bestånd. Och vi har gjort, eller framförallt Stefan Palm hos oss med tillsammans med norska kollegor, en studie då tillsammans med de här norrvännerna och använt samma metodik. Och konstaterat att det finns ju inblandning här också. Det här är ju inte ett begränsat prov. Och det är egentligen bara Säveån där som man ser som är, där man inte ser någon inblandning då. Proven från de där röda, det kan vara så att de inte är helt representativa av hur det ser ut. Det är taget på Lilla Edet och så sen i Lagan då. Men det är uppenbarligen inblandning på västkusten, så långt kan man säga. Viskan där, det var ett historiskt prov som användes som referens. Så att här är ju då, ja, vi tycker att det här borde man ju övervaka, hålla lite koll på vad är det, kanske göra någon större studie framöver. Det andra, västkust, vad kan man kalla det? Det andra nya på västkusten, eller det som är på gång och hända på västkusten kanske. Det handlar om pink salmon eller puckellax. Vi har ju redan hört en hel del om stillahavslaxarna. Och de är väldigt färggranna. Det är ju lekdräkter. När de är i havet så är de silverfärgade, precis som våran atlantlax. Atlantlaxen, det är den som vi har i Östersjön också. På västkusten så vandrar de då istället ut till Atlanten på olika ställen. Pink puckellax har jag ringat in där. Det är den det här handlar om. Jag tänkte bara kort visa en naturlig utbredningskarta av de här stilla havsarterna. Så här finns de i naturligt, så att säga. Och från med början 1950 och ända fram till år 2000 så har ryssarna satt ut sån här pink salmon i nordvästra Ryssland och tyckte att det var en bra idé. Och det man har sett då sen början, man har sett under, ja, det kommer dykt upp en och annan sån här puckellax i Norge, men egentligen inte hänt så det jättemycket förrän 2017. Och 19 och 21 så har det blivit mer och mer puckellax som kommer dit och går upp i älvarna. De här röda cirklarna, de har alltså mer än 1000 observationer. Och totalt sett 2021 så var det mer än 200 000 observationer. Och de där observationerna, det är allt från sportfiske, yrkesfiske. Man har försökt att stänga av en del mindre vattendrag där man tar upp all lax och släpper förbi den naturliga och tar koll på all puckellax som kommer upp. Vi har en poster här utanför, Tom och Ida, som säkert kan berätta mer detaljer om puckellaxen. Men det här, det är ett stort problem, men man vet samtidigt inte exakt var det får. De har en helt annan livshistoria. De här, det är udda års livshistoria de har, så att de kommer vartannat år. Deras ungar växer upp och vandrar ut ganska snabbt när de är små. Så man är lite osäker på vad det egentligen får för ekologiska konsekvenser. Men det är klart, om de tränger undan vildlaxen, så att säga, då blir det ju ett problem. Och kan även då göra så att det blir mindre lax som, ja, för att leka, så att säga. Då får man också genetiska effekter där. Och hur ser det ut i Sverige här då? Har vi fått in någon puckellax? Jo, det har vi. Och i Sverige så var det 70 observationer på västkusten 2021. Men det finns ingen egentligen bra överblick i alla älvar, utan det är säkert mer omfattande än så. Även här tycker vi att det vore bra att ha någon form av övervakning på något sätt. Se vad som händer och följa det här framåt. Som sagt, vi har en liten poster ute, ni kan titta på den. För då kommer vi till den lilla sammanfattningen. Laxen, både globalt, även i Sverige, både var och är en viktig resurs på många olika sätt. Vi har haft en hel del mänsklig påverkan då.
Bland annat genom vattenkraften, kanske framför allt, man tänker på Östersjön. Kompensationsodling som den, ja, och den utsättningen, den får genetiska konsekvenser. Däremot är det ju inte alls säkert att den där omfattningen av den, vi vet hur det ser ut nu om vi jämför med 80-100 år tillbaka. Men vi vet ju inte hur det kommer att se ut om 10 år. Det kan ju vara så att det mesta som hände var när man gjorde de här utsättningarna och utsättningarna i havet och så vidare. Men en sak som man skulle kunna göra, det är att man har en mer adaptiv förvaltning av de här utsättningarna. Nu står de skrivna i vattendomar, så de måste sätta ut en viss mängd. Men blir det ett överskott av lax i de här odlingarna, då finns det en risk, kanske en större risk, att de sprids eller sprider sig. Så att en mer anpassningsbar utsättningsmängd vore kanske ett steg i rätt riktning. Sen har vi det på västkusten att vi får även effekter från Norge och Ryssland då, på våran svenska västkustlax. Och där är egentligen våran rekommendation att man försöker övervaka det här i alla fall, som det är nu, och se vad som händer. Jag tänkte försöka avsluta med något lite positivt. Vi har ju en NAP-process som just är bromsad, eller vad man ska säga. Men i alla fall, utrivning av dammar och återställning av habitat, restaurering. Det pågår jättemycket bra grejer i Sverige som är positivt både för laxen och för genetisk mångfald. Så det är jättebra. Så jag skulle säga att det finns hopp. Tittar man också på den här utvecklingen av Östersjölaxen från 97 och framåt, så ser det ju faktiskt ganska positivt ut. Så att allt är inte nattsvart. Ja, så vill jag tacka så mycket för att ni lyssnade, och även många olika personer som har bidragit. Tack! Stort tack, Johan. Nu finns det tid för frågor. Vi har Johan här och vi har många av hans kunniga kollegor i publiken med, så det finns en laxexpertis här nu som man kan få vettiga. Ja, tack för ett intressant föredrag. Jag funderar lite grann på, vi har ju haft en lång tradition av att föda upp regnbågslax, eller vad vi ska kalla den, i Sverige för olika ändamål, sportfiskeändamål kanske framförallt, och matproduktion. Finns det också exempel på frilevande, havsvandrande regnbågslaxar i Sverige? Jag tänker, du nämnde den här pinklaxen, men finns det andra nordamerikanska arter som riskerar att etablera sig? Nej. Jag har nämligen hört rykten om att de fångar såna här steelheads i Murrumsån och sådär. Men det kanske inte gör någonting. Nej, ingenting jag har hört. Alltså man ser ju regnbågslax, regnbågsöring. De vandrar upp förbi kameror, till exempel på samma ställe där man har sett puckellax. Men det är rymlingar från danska fiskodlingar i regel. Så att man har konstaterat i och för sig att det finns några ställen i Sverige där man har konstaterat lyckad reproduktion av regnbåge i vilt tillstånd. Titta lite på Gunnar här. Men det är nog inget stort problem i alla fall. Nej, inte den aspekten. Sen finns det ju andra aspekter. Det har ju en tendens att komma in sjukdomar via regnbågsodlingar. Det är kanske ett större problem. Och rymlingar i insjöar som påverkar ekologiskt. Det kan också vara ett större problem. Men just det att de ska reproducera sig och att det ska bli ett stort problem, det kanske inte är så. Ibland tar det ju väldigt lång tid för invasiva, eller arter som introducerar att bli invasiva. Det kan ju ta långt över 100 år ibland. Hur många exempel från växtvärlden där vi har levt i harmoni med de här införda växterna i kanske 100 år innan de har blivit ett problem? Mm. Ja, så kan det kanske vara. Johan, då talar jag och säger tack så mycket för din presentation. Tack. Jag har två frågor. Den första är då,
Du visade att man kompensationsutsätter cirka 1,6 miljoner. Gör man fortfarande det? Och i så fall, är det på väg att minska eller hur ser det ut framöver 10 år? Nej, vad jag känner till så är de där siffrorna står i vattendomar, så då måste man i så fall ändra dem. Om man ska förändra utsättningsmängderna. Ja, även om man förändrar och river kraftverk gör det ingen skillnad. Ja, om det ändras i vattendomen. Jag antar att det måste göra det. Så att det är ju en fundering som man faktiskt har själv, hur det kommer att hanteras i den här nu bromsade NAP-processen. Yeah. Om det öppnas upp möjligheter att få till bättre skrivningar, att det blir mer flexibilitet helt enkelt. Det vore bra. Ja, just var därför jag ställde frågan så. Nummer två är att jag har fått, jag ska säga, ryktesvägen höra, det rymmer varje dag. Och norska kassar 50 000 laxar. Är det en skröna eller har du någon kommentar? Vet ej om det är en skröna. Men det ofta så kommer det ju i stora sjok. Så jag vet inte om, men det är fortfarande ganska stora mängder som rymmer, så är det. Mm. Ja, tack. Jag undrar vilken slags mat för de laxarna i laxodlingen. Jag har hört att de får fiskmjöl och att det innehåller strömming. Stämmer det? Ja, vet inte. Ja, alltså de fiskmjöl, om man säger det jag vet, att de är det laxfoder som de gör innehåller ju en del fiskmjöl. Såklart. Men vart det kommer ifrån har jag ingen aning om. Nej, jag vet inte. Jag är ledsen. Ja, tack, jättekul och spännande att se hur dina laxar simmar och äter. Jag odlar ju lax och sådär och känner ju att det här är att det finns mycket att lära. En sak, 1,6 miljoner laxsmolt som simmar ner i södra Östersjön och äter. Och nu är det ju brist på fisk. Märks det på storleken på dem som kommer tillbaka? Det var den ena frågan. Och sen den andra om felvandrare, sa du, om de som gick till Indalsälven. Men och vänder man på det och ser att jag vill ju att de här, när de har ätit upp sig, ska komma till min odling, då behöver jag inte stänga in dem, utan man kan ha det här sea ranging. Och har ni tittat någonting på varför de går just dit? Luktar det extra gott i Indalsälven? Ja, det första med, nej visst, vad gäller utsättning, det av de här som sätts ut i havet, det går ju åt en hel del ganska snabbt. Så att det inte är 1,6 miljoner som hamnar i södra Östersjön. Det är till och med så att numera finns det mer vild lax än odlad lax i södra Östersjön på grund av att det är av ganska många på vägen dit, så att säga. Och vi har inte sett någon skillnad i storlek på något sätt heller. Det här med att de vandrar tillbaka, ja, kanske var otydlig där med kompensationsodlingen. Man tar ju nya avelsfiskar varje år i Sverige, så man har ingen avelsstam som man håller instängd, utan man tar nya avelsfiskar varje år. Och de vandrar ju tillbaka dit där de är födda, om det är naturen, eller dit de är utsatta, om de är utsatta. Och det är en kombination av att de lär sig hur vattenkemin är där de sätts ut, men också att de lär sig att hitta rent, hur ska man säga, att de på något sätt lär sig vägen ut så de kan hitta vägen tillbaka. Det intressanta var felvandrarna. Ja, nej, felvandrarna, de vandrar ju fel. Så att säga, och det, jag antar att det är en sån här mekanism som hör till evolutionära egenskaper eller aspekter, att det är bra helt enkelt för arten om en viss procent hela tiden sträcker sig utanför sin naturliga, där de kommer från, så att säga, för då kan de kolonisera nya områden. Vi har samma fenomen i Stockholm bland restauranger.
Vi ska se här. Vi har två frågeställare på tur och det är fler som viftar här, men vi kanske kan göra så. Det ska vara en kaffe. There will be a coffee break very soon. Maybe we can extend this discussion 5 minutes and delay that. Okay. Så då har vi här en där på tur. Ja, tack, det var jätteintressant här med laxen naturligtvis och kolla upp hur den har förändrats under historiens lopp. Och då blir man ju lite bekymrad vad det gäller öring. Och där vet jag att ni har inte hunnit göra den studien. Men ni kanske har en aning om det tas ju in mindre individer för avelsfisk. Oftast för öring där man gör den odlingen. Dessutom så har det ju varit väldigt mycket flyttning av vilsen öring då, som kommer till nya vattendrag och kanske vandrar fel och så vidare. Hur ser du på riskerna med att kanske öring har förändrats ännu mer och att det är bråttom att snabbt komma tillbaka till vild öring i så hög grad som möjligt? Ja, det var en jättebra fråga. Jag kan börja med att säga att vi har gått igenom de här arkiven med gamla laxfjäll och tyvärr finns det inte öring på samma sätt som lax historiskt sett. Så att det kommer att vara jättesvårt att titta på det på samma sätt. Öring har man i och för sig flyttat runt kanske mycket. Men de vandrar inte lika långt från sin hemälv som laxen. Så att Tornälvsöringen kommer inte att påverka Mörrums och öringen. Så att, alltså, risken för en felvandring däremellan eller en inblandning skulle jag vilja säga minimal. Medan med laxen så vet vi att tornälvslaxen finns utanför Mörrumsån. Jag tänker på att de vill ju absolut ha vajxelöring uppe i Harmångersån och det finns mycket liksom den typen av utsättningar som är gjort på helt galet ställe. Och likadant kanske man inte var noga med mer än att få utsatt havsöring och struntade i stam som man liksom fördelade om till odlingar som hade dåligt med rom eller liknande. Jo. Men jag kanske kan säga en sak till. När man, de här utsättningar av öring som man har gjort, det är väldigt få fall som man får något genetiskt genomslag faktiskt. Tack och lov ska man säga. Men av de studier som finns där man har tittat på utsättningar, man har tittat på vilka effekter den utsättningen har fått genetiskt, så är det är sällan, om man har flyttat dem långt till en ny miljö, då blir det sällan något avtryck. Det finns flera studier som har visat på det. Och det gäller ju för sig också för laxen. Vi tittar till exempel i Sävarån. Det har satt ut jättemycket byskärvslax, men vi hittar väldigt lite spår av dem sen när vi tittade. Så att det är inte säkert att det blir någonting, så att säga, även fast man har gjort utsättningar. Tack. Du kan skicka den bakåt. Ja, Johan, du svarar nästan på den fråga jag hade. Jag tänkte lite på det här med felvandrande kompensationsutsatt lax. Man har ju visat i internationella studier att de är inte så framgångsrika när de väl går upp i något naturvatten och leker. Och ni har ju genetiska analyser även på vildlaxbestånd som du inte har nämnt så mycket om här. Ser ni något genomslag av de här kompensationsstammarna i de naturliga bestånden? Jo, dels så ser vi det i Mörrumsån då. Det har visat. De har blivit, och där ser vi ju inslag av alla stammar. Men jag kan ju ta Riklån som exempel. Där så hittar vi ett material här för övrigt då, från 60-talet. Och Riklån har en lång historia där laxbeståndet har mer eller mindre slagits ut i omgångar. Men där har man också då satt ut väldigt mycket byskärvslax som du känner till med de åren. Men det vi såg i de här genetiska analyserna att det var ett stort inslag av luleälvslax. Att de har alltså förmodligen vandrat in där då och fått ett genomslag. Jag tror att det kan vara väldigt individuellt. Vissa stammar, av någon anledning så blir det större genomslag givet olika förutsättningar helt enkelt. Så att jag tror att det är väldigt individuellt så. Ja, tack. Ett matnyttigt föredrag. Vi från Sundsvall här, och vi har ju en laxodling där och i Bergeforsen.
Jag har en liten fundering. I Norge så vaccinerar man ju laxen i stor omfattning. Och det är liten antibiotikaanvändning. Hur ser det ut i Sverige? Ingen aning. Det är en intressant fråga, eller hur, om vi ska äta den? Så. Ja, fast de här laxarna som man odlar upp och sätter ut, då tar man odlar upp rommen och så sen växer de upp och så vandrar de ut. De vaccinerar man ju inte överhuvudtaget med någonting. Nej. Men i Norge så vaccinerar man de som man liksom behåller i de här kassan och de som bor där. Ja, det är väl för att de ska överleva matfiskodlingen, helt enkelt. Men ja. Hej Johan. Hej allihopa, jag heter Nils. Jag jobbar för nätverk av miljöorganisationer i Östersjön som heter CCB. Lax är ett stort intresse i många länder som du noterade från din karta, inte bara i Sverige. Jag måste säga, när jag lyssnar på dig och framförallt vi lyssnar på, I feel a bit rude here, I'm going to speak about you previous speakers, just so you know, but I'll do it in Swedish, I can explain later if you like. Vi har spenderat ganska mycket tid att titta på genetiska effekter hit och dit och hur det vandrar och inte vandrar. Du har pekat på till exempel västkustproblematiken där du signalerar varning för 70 observationer och så vidare. Du pratar om att det är problem och så vidare. Men samtidigt när det säger utsättningspolitiken och de 1,6 miljonerna så säger du att ja, vi kanske behöver anpassa lite grann. Jag får inte riktigt ihop det här. Det känns som du är lite onödigt försiktig. Du pratar om försiktighetsprincipen. Du sa att vi kan inte ta fisk från en odling och flytta till en annan. För att vi måste tänka på försiktighetsprincipen. Men vi fortsätter med 1,6 miljoner utsatta fiskar. Trots alla de här problemen och så som du pekar på. Det känns som du liksom har lite svårt med försiktighetsprincipen här. Eller du menar alltså att vi kan fortsätta med det här i all evinnerlighet. Det säger du. Men om vi bara anpassar lite grann utsättningen. Är det det du säger? Nej, det har jag inte sagt. Nej, men jo, nej, man kan nyansera lite. Om man säger så här då, all evinnerlighet på väldigt lång sikt, så det har vi konstaterat tidigare, även Stockholms universitetsforskare, att riskerna kanske ändå på riktigt lång sikt är större än de eventuella fördelarna, så att säga. Så att en utfasning av kompensationsodlingen är nog den bästa vägen trots allt, även för att man ska förlora vissa laxstammar. Så ur ett bevarande biologiskt perspektiv på lång sikt, ja, en utfasning vore kanske lämpligt. Men det finns många olika aspekter. Dels aspekter, det är en resurs och det kommer få effekter för de som nyttjar den resursen, olika typer av fisken och så vidare. Sport, yrkesfiske. Men sen är det också så att nu är vi inne i den här NAP-processen och även egentligen en process av restaureringar, att man vill öppna upp till exempel Dalälven. Och om man vill då återintroducera lax i Dalälven högre upp, då är man då tvungen att göra stödutsättningar till en början, eftersom det är så komplicerat, komplext system då att vandra i. Och då är nog Dalälvslaxen trots allt kanske den bästa av laxarna att använda. Och av den aspekten så kanske man bör i alla fall utreda lite noggrant och kanske göra en plan för vilka av de här bör man fasa ut och hur ska det göras om man ska, när man ska fasa ut dem i så fall. Så att det inte, man kan använda försiktighetsprincipen åt båda håll här kanske. Laxen har ju också en roll i ekosystemet som helhet också i havet, oavsett var de kommer ifrån. Så att man behöver ett bredare tänk och kanske lite genom, ja, i alla fall tänka ett varv till hur man löser långsiktiga fall. Med det tror jag vi är jäkligt kaffesugna nu, men vi måste tacka av det här nu, Johan. Det är jätteintressant. Tack.